Och han har skrivit den här tjejmilsången som han tänkte sjunga för oss. Och han vill att ni ska sjunga med. Som upphöppning inför tjejmilen. Göran, ska du komma fram? 5 augusti 1990, vi ger vi oss i Stockholm för att slita våra skor. Och siktet har vi inställt på en superprestation. Därför sjunger vi nu alla unison. Vi är tjejerna från Skania, vi är tjejer med kulör. Vi är tjejerna som är på Växjös ärdeles humör. Och vi grolar och vi trallar, ja vi sjunger rätt och slätt. När vi kämpar på i tårar, blod och svett. Spring, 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 spring. I början utan loppet rusas ner i vild panik. Och ingen verkar tänka på sin inlärda teknik. Men vi är inte de som tänker frågor vår taktik. Så vi lunkar på i takt till vår musik. Vi är tjejerna från Skania, vi är tjejer med kulör. Vi är tjejerna som är på ett frusärdeles humör. Vi grolar och vi trallar, ja vi sjunger rätt och snett. När vi kämpar på i tårar, blod och svett. Spring, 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 spring. I mitten utan loppet verkar tungan allt för lång. Och vägen ner till lungorna är alldeles för trång. Då är det nära att vi börjar praktisera gång. Det förhindras dock med hjälp av vår sång. Vi är tjejerna från Skania, vi är tjejer med kulör. Vi är tjejerna som är på ett frusärdeles humör. Och vi grolar och vi trallar, ja vi sjunger rätt och snett. När vi kämpar på i tårar, blod och svett. Spring, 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 spring. I slutet utan loppet lägger vi så på ett kål. Till klockan fram och med bekanta vilja utan så. I 180 rusar vi som dårar in i mål. När vi hämtat oss så hörs vårt resa brå. Vi är tjejerna från Skania, vi är tjejer med kulör. Vi är tjejerna som är på ett frusärdeles humör. Och vi grolar och vi trallar, ja vi sjunger rätt och snäll. När vi kämpar på i tårar, blod och svett. Vad får nu? Pille. Ja. Hej, hur är läget? Hej, jo tack, det är dåligt. Du är inte med? Nej, jag är förkyld i år så att jag ställer inte upp. Jag vill inte chansa. Du är en av ledarna istället? Ja, just det. Jag försöker vara reseledare och hålla ihop grupperna. Eller jag på en buss åtminstone. Hur många är det som har anmält sig och hur många finns här bakom oss? 110 stycken anmälda var det från början. Men vi har fått många återbud bara igår och idag så att vi är väl cirka 80-tal. Vad består din uppgift just nu? Att vi ska försöka samlas här allihopa och sjunga den här sången innan tjejerna går och ställer sig i de olika follerna. Mycket bra, det låter väl organiserat som alltid när det ja, Skania. Ja, det är det. Tack. Mm, tack ska du ha. Hej. På en superprestation. Därför sjunger vi nu alla unison. Vi är tjejerna från Skania. Vi är tjejer med kulör. Vi är tjejerna som är på ett frusärdeles humör. Och vi knolar och vi trallar. Ja, vi sjunger rätt och snett. När vi kämpar på i tårar, blod och svett. Spring, spring.
tänka på sin inlära teknik. Men vi är inte de som tänker frångå vår taktik, så vi lunkar på i takt i vår musik. Vi är tjejerna från Skagra, vi är tjejer med kulör. Vi är tjejerna som är på ett förstärdeles humör. Och vi glorar och vi trallar, ja vi sjunger lätt och snett. När vi kämpar på i våra blod och svett. Spring, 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 spring. I mitten utan loppet verkar tungan allt för lång. Och vägen ner till lungorna är alldeles för trång. Då är det nära att vi börjar praktisera gång. Det förhindras om vi hjälper av vår sång. Vi är tjejerna från Skåne, vi är tjejer med kulör. Tjejerna som är på ett hus här i Östermör. Och vi tolar och vi trallar, ja vi sjunger rätt och snett. När vi kämpar på i våra blod och svett. Spring, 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 spring. I slutet utan loppet lägger vi så på ett kål. Bra. Göran Rylander, det här gick ju bra. Ja, det med hesheten så tycker det funkar bra ändå. Ja. Göran Rylander, det är alltså inte första gången du gör sån här låt här. Nej, jag har hållit på ett tag och skrivit lite roliga texter till kända melodier och så här. Och nu har jag hamnat i såna här sammanhang också tydligen. Din premiär var i alla fall, som jag vet, Tjejtrampen. Ja, det var första gången då som jag sjöng här för tjejerna. Mm. Och nu är då Tjejmilen, och nästa gång blir det kanske Tjejvasan. Ja, det får vi se då. Det är väldigt kul att du är med på det här viset, för det peppar verkligen upp tjejerna och sammanför och en fin känsla får vi också i laget. Du ska tacka Göran, vi kanske får höra dig ut med loppet, eller var? Ja, vi får se. Jag hoppas det. Mm, bra, tack Göran. Tack. Annat var det idag. 30 000 tjejer skulle invadera Djurgården. Thank you.
Göran Attoff, en känd profil på Scania inom idrottsföreningen. Hur är läget nu? Har alla kommit i mål? Ja, det har de. Och det har gått bra tror jag för allihopa. Jag har inte behövt att ta hand om någon särskilt. Jag är ju med här som delvis som lagläkare. Men alla tycks vara i god form och har nog tränat bra inför det här loppet. Vi såg flickorna längs med spåret här och längs med banan och de såg väldigt fräscha ut. Var de det även i mål? Ja, det var de faktiskt. Sen har de fått styrka sig då med lite extra dryck och fått ta på sig ordentligt nu, så att tror jag mår bra. Det är en fin organisation som stöttar upp den här tävlingen för Scanias tjejmilare. Ja, vi har ju utvecklat den de senaste åren. Det senaste tillskottet är ju den här som är depå så att säga för flickorna och en samlingspunkt. Ja, just det. Vi kanske ska titta lite närmare på. Kan vi gå lite igenom och se vad som döljer sig här bakom? Alltså det är en Scania lastbil med en interiör. Ja, precis. Och här kan flickorna alltså byta om. Och här har vi möjlighet att ta hand om någon skulle behöva massage eller lite extra. Du är inte ensam representant från i så fall läkeriet. Jag har för mig att det finns en sjukgymnast också. Ja, det är alldeles riktigt. Vi har vår nya sjukgymnast, Nina. Ställer också upp och det är väldigt positivt. Hon har inte behövt ställa upp idag, inte några kramper att tala om? Nej, utan vi har bara kunnat stå med och heja på. Scania-tjejerna, de är vältränade, sa du? Ja, det är de, absolut. Och det beror på att det sker en regelbunden träning inför det här? Ja, löpsektionen inom SVF har ju en gemensam träning. Vi har ju under våren erbjudit träningstillfällen varje vecka. Och hur är anslutningen? Är det bra? Ja. Tack så mycket Göran. Vi ska titta lite på flickorna strax. Ja, gör så. Tack så mycket. Bra, tack. Hej. Malin och Berit, välkomna i mål. Vad är det för fint att ha in runt halsen? Visa det. Det är min medalj som jag fick när jag kom i mål här. Ja. Så här ser den ut. En tjej som springer. Det ser ut som att det är du som springer där. Nej, så där tjocka flätor har inte jag. Jag har bara en dessutom. Hur gick det rent med något? Kan du ta om hur det gick? Ja, jag tyckte det gick bra. Det var ganska skönt att springa. Bra väder och fullt med människor som stod och hejade runt omkring. En väldigt påhejning. Man kunde ta någon paus någonstans? Man kunde ta en paus någonstans? Nej, det gick inte att ta någon paus någonstans i och med att det var så mycket hej på den. Nej, det var när man var törstig då som man fick fuska lite och gå några steg. Servicen längs med banan var bra? Ja, jag har inget att klaga på. Vad tycker du, Berit? Jo, jag tycker att det är en härlig känsla. Springa med 30 000 tjejer en hel mil. Ja, 30 000, det är en ofantlig mängd människor, va? Det är fantastiskt. Och alla barn som står och hejar på. Ja. Vad ska ni göra nu härnäst då? Förutom att vi ska åka hem och något annat lopp som hägrar? Det är väl Järnaloppet nästa söndag, nu på söndag. Brukar du springa? Ja, det är nu först i vår som jag har kommit igång och tränat lite. Härligt. Men ni ser väldigt pigga ut. Det gjorde de flesta tjejerna som kom i mål och det tycker jag är väldigt roligt. Tack ska ni ha. Lycka till. Tack. Är det någon som vill sjunga? Plus att det faktiskt fanns två hundar med i startfältet. Eller vi kanske ska säga att det var tikar. Tjejmilen, den gigantiska löparfesten som bara växer och växer och växer. I år var arrangörerna tvungna att säga nej till 10 000
tusen som ville springa. Och den har blivit så stor att den till och med imponerar på en New York-bo.